Anja Persson bekräftar trista beskedet med Filippa. Många som kämpar. Anja Persson och Filippa Rådin har inte haft det lätt senaste tiden. Nu berättar Anja om situationen. Vem vet hur livet sett ut om Anja Persson inte klivit in i klädbutiken i Umeå den där dagen? Det var ju där som hon träffade Filippa Rådin, såg till att bli vän med kläddesignern och på sikt även hitta sin livspartner. Vi mejlade och pratade i telefon och blev varandras ventiler. Sedan började man fråga sig varför tänkte jag på henne hela tiden. Vi insåg att vi var kära, har Filippa sagt till mamma. Idag har de varit gifta i 10 år. De har skaffat gemensamma barn, ett stort klimatsmart hus i Umeå med strandtomt, och lever ett lyckligt liv som präglas av motion, rörelse och design. Anjas trista ord. Men som för alla andra går det upp och ner. Senaste tiden har varit aningen turbulent för Anja, Filippa och barnen. I hemmet har det varit sjukstuga, något som den forna skidstjärnan berättar öppet om på sin Instagram. Jag och Filippa är fortfarande lite skakiga och svag. Höstterminen för barnen har varit total kaos. Så många sjuka och hemma under långa perioder. 7 barn av 23 i skolbänken den här veckan. Är det så här det var innan pandemin? Eller har påverkat våran hälsa? Var det här normalt förut eller är det vårt nya? Hör så många som kämpar med post-covid. Så få som får svar och så många som kämpar, skriver Anja. Följarna om Anjas ord. I kommentarsfältet är det många som stöttar Anja och tycker det känns bra att hon uppmärksammar något så störigt som post-covid. Många frågor och funderingar. Glad att du nämner post-covid, känns ibland som vi är bortglömda. Men vi är så många drabbade, skriver en person. Fint att du är transparent och öppen. Vi har alla våra utmaningar. Det är det som är livet, skriver en annan.